Hej alla finalister. Grattis till er alla. Nu var det dags för oss att lämna dårhuset. Vi sörjer att vi föll precis på mållinjen. Men det har varit kul att dela farmen med er. En erfarenhet för livet. Alexander och Jippe, I love you guys. Alex, du tar hem detta. Vi ses i Malmö. Helena, tänk på dig själv. I believe in you. Vi var inte riktigt eniga, så det blev stensaxpåse. Nej! Ah. Yeah! Nej! Tänk om det blir någon annan. Tänk om det blir jag. Fuck you, det blir du det va? Grejen är den att Stella är fruktansvärt dålig på stensaxpåse. Alltså fruktansvärt dålig. Det finns inte en chans att Stella skulle vinna stensaxpåse. Nästa storbonde blir... Helena. Nej! Robin, Robert! Robin, min gutt! Hur skön var den? Åh, så jädra gött! Fan, vad jag kände! Surt, Alexandra! Som in i helvete! Att bli snuvad på storbondetiteln, det känns rent ut sagt förjävligt faktiskt. Det hade ju varit så fint att få vara det igen. Och speciellt få välja första kämpe och sådär, och liksom vara säker. Så det känns faktiskt riktigt, riktigt, riktigt pissigt. Den stora skillnaden med att vara storbonde i finalveckan är att du idag ska utnämna nästa första kämpe. Du behöver inte göra det nu, men idag ska du fatta ditt beslut. Första kämpen ska imorgon utnämna en andra kämpe. Och övermorgon så gör ni upp här på gården. Ett gårdsting. Som du vet bor ju storbonden lite bättre. Mm-hmm. Robert, nyckeln. Jajamän, jag har förberett den. Varsågod, grattis. Tack så mycket. Och jag har någonting till som betyder mycket nu i finalveckan kan jag säga. Det kommer du behöva. Grattis. Tack. Oh, jag är så glad över att jag är storbonde. Det är helt sjukt. Jag trodde att storbonderollsgrejen var över och att jag aldrig skulle få chansen att bli det. Men nu sitter jag. Finalvecka. Jag är storbonde. För 24 timmar sedan hade jag inte en amulett. Nu har jag två. Det är helt sjukt. Helt sjukt faktiskt. Slut.